Har jag drömt det här? Eller höll inte du på väldigt mycket på ZTV? Jo, gud jo. Ja, eller hur? Det, det gjorde jag mycket i mina Jag säger inte att de var dagar. Dåliga, men det var ju väldigt tidigt i alla jo, fall. Jo, det var mycket dåligt där. Oh ja, där gjorde jag mycket dåligt. Men det var ju en väldigt härlig tid. Det var ju lite dåtidens YouTube liksom. Mm. Och då man fick sändningstid hur lätt som helst. Och ja, man bara gjorde grejer och slängde ut det. Ingen kollare, ingen liksom tittade. Ja, så. Men det var lite grann som närradion för oss då. Ja. Lite experimentverkstad sådär. Ja, precis. Så då ska vi egentligen tacka ZTV för att vi har Solsidan idag. Ja, det tycker jag lite.